räddar inte vårt klimat. Vi befinner oss i början av den sjätte massutrotningen och varje dag som går utan att vi agerar på riktigt så förvärras situationen. Redan idag är konsekvenserna av den här krisen oerhört påtagliga. Främst i den globala södern, men även här märks det tydligt. It's important to show that there are more of us that do care about the climate change and to show the people in power that that's what we want to be included in their agenda. Keep it in the ground! Keep it in the ground! Keep it in the ground!